sängen. Det känns ju som att ligga på hans grav. Nej, vi får byta tillbaka igen. Nej, jag vill inte byta tillbaka. Vadå? Jag kände den här killen. Du tror väl inte jag tänker överta hans dödsbädd? Nej, men jag tänker inte ligga på någon dödsbädd. Lägg av nu! Vad håller du på med? Men jag håller på mina rättigheter. Ja. Skit i rättigheterna nu, så slipper du fläskläpp. Vad är det för fel på varandra egentligen, va? Först du ligger på den och sen på den driver du på mig, va? Jag behöver inte ta den här från dig, Svenne. Vi byter, du tar mitt jobb och jag öppnar kebabrestaurang istället.